Har du någonsin stått inför en situation där du behöver sy omväxlande i tjockt och tunt tyg? Med Husqvarna Viking Exclusive Sensor System blir det en barnlek att sy väck och rynkor. Maskinen har en inbyggd sensor som automatiskt mäter tygets tjocklek vid varje stygn. Pressa fotshöjden justeras kontinuerligt utifrån tygets tjocklek. Resultatet blir att tyget matas perfekt. Tack vare det extra höga lyftläget är det lätt att placera tjocka tyger eller flera lager tyg under pressarfoten. När du använder pressarfötter för frihandssugnad i kombination med Exclusive Sensor System går quiltningen som en dröm. Du kan höja och sänka pressarfoten genom att trampa lätt på fotpedalen eller trycka på en knapp. Om du aktiverar funktionen för nålstopp nere höjer maskinen pressarfoten så att du kan vända direkt när du har slutat sy. Perfekt när du vill göra justeringar medan du syr. När du väl har provat Exclusive Sensor System vill du aldrig sy på traditionellt sätt igen.